Jag heter Amanda och jag är 16 år, bor ute på Ekerö. Jag tycker om att dansa, spela teater. En vanlig dag brukar jag starta i panik, för jag har alltid försovit mig. Så det är fort på med kläderna, lite smink, upp hårt i en tofs, springer till bussen, träffar mina kompisar och vi går ett varv runt stan. Sen åker vi hem. Nej, vi åker inte hem. Jag brukar alltid svänga förbi McDonald's. Min favoritlåt är Beautiful Ones med Prince. Jag vet inte varför jag tycker om den låten så mycket, men den berör mig. Om det är sommar så tipsar jag om att du och dina kompisar lagar mat ihop på picknick. Om jag vinner då ska jag släppa en platta, såklart. Vilket man vinner. Sen ska jag hoppningsvis ut på turné. Jag sökte till Idol för att kolla om jag skulle komma förbi Bard. Det känns jättekul att jag kommer så här långt och var med i fredsfinalen i teman. Jag vill tacka mina fans jättemycket för att de tror på mig och röstar på mig. Och vi får se hur långt det håller.